Nej men hörni, så här, jag vet att det är så härligt nu, för nu känns det som att vi är en familj. Men sen vet vi ju det är. Ni kommer liksom att försvinna från Idol och hitta på andra grejer och göra era karriärer. Och då kommer ni glömma bort mig. Och det är liksom... Nej men Per, jo, men, så blir det. Jo men så är det. Det kommer bli så. Och det gör ingenting. Jag är bara jätteglad att vi har det vi har här och nu. Och är tacksam för att jag får spendera den här hösten med er. Så jag vill bara säga tack för det. Halleluja. Ja, jag är ledsen att jag stör, men jag måste bara få ur mig det här. Det är ju så här, jag har lett Europas största nöjesprogram. Jag har sålt slut arenor, jag har miljontals streams på Spotify, men inget av det är värt någonting. För hela bilden av Måns Zelmerlöw föddes ju här. You can beat me. You heard me at Hallelujah. Hej. Vem är det där? Jag har ingen aning.